Så där, jag ska tala om vad som står i kvadraten och rektangeln. Jag ser här att det är första kvadreringsregeln. och Den kan skrivas skriva som a plus b i kvadrat. Och Då är det a i kvadrat plus 2ab plus b i kvadrat. Jag får som resultat här. Jag ser att den här första termen innehåller x. Så här har jag då x i kvadrat. Det är ju då, jag kan dra slutsatsen att a är lika med x. Då här. Så Det där är ett x. Så då får jag x i kvadrat här. Sen den här termen den innehåller ju också a. Så att den här termen innehåller ju också ett x. Jag ser ju det att den här siffran 25 här, den innehåller ju inte något x. Så den här termen kan ju inte vara den där. utan den här termen 25 det måste vara det här B i kvadrat. Och Vad är det för något man ska kvadrera för att, få siffran 5? Eller för att få siffran 25? Jo, det är siffran 5. Alltså 5 i kvadrat är lika med 25. Så B måste vara 5 där. Så svar. Den här kvadraten. Den måste vara en femma. och Om jag vet att det här är mitt X och det där är en femma så kan jag lista ut hur den här termen ser ut. För Den är ju två gånger den gånger den, alltså två gånger X gånger fem. Så vi kan skriva här då 2 gånger x gånger 5. Det är detsamma som 2 gånger 5 gånger x. Är lika med 10x. Så triangeln här ska vara alltså då 10 stycken x.